och välkomna till Felonius sällskapsspel. Idag ska vi titta på ännu ett spel från Äventyrsspel som heter Gangster. Och nej, det är inte en variant på Tjuv och polis. Det är betydligt bättre än så. Det är alltså från Äventyrsspel som senare blev Target, som senare blev Target Casper och som senare blev Paradox, ifall ni känner igen det ifrån dataspelsvärlden. Årtalet på den här versionen skulle jag gissa är 85, för det var då det gjordes. Och det gjordes utav speluppfinnarna Johan Arve och Claes Berndal, delägare i Äventyrsspel. Genren är, det är väl ett familjespel tycker jag nog väl allt. Även om man skulle tycka att det är ett äventyr många gånger. Antal spelare, 2-6 stycken. Och åldern på det här är från 11 år. Dock kan man ju tycka att det är lite moraliskt felaktigt att lära ut gangstermetoder. Det är väl bättre i så fall att ungarna sitter där med sitt GTA som de brukar göra istället. Spelet går helt enkelt ut på att du och ditt gangstergäng ska samla ihop ett antal pengar. Jag vill minnas det är 1 miljon, vi ska kolla reglerna strax. Och fly landet. Det är 2-6 gangstergäng som slåss mot varandra. Du kan åka i fängelse, vilket är ett av de dummaste sakerna du kan göra. För strategiskt sett så är det du förlorar mycket på. Vi tittar väl på det med en gång. Ja, det innehåller en mängd olika kort som ni ser. Det är massor och det är massor med rutor. Det här liknar på ett sätt Monopol tack vare att man ska passera lyftet och då lyfta lite pengar varje gång. Men man kan också råna postbanker, post och bank. Man kan ha egna små affärer, typ Absolut Målarfärg eller Sorgsna Torsken eller vad det nu är för någonting. Man kan bli borgmästare. Det finns många olika sätt att tjäna pengar på. Men framförallt så kan man också ha sina ligamedlemmar som slåss mot andras ligamedlemmar. Och då kan man också stjäla deras pengar. Ja, figurerna ni spelar är de här gökarna. Min favvo är den här. Jag tycker han ser trevlig ut. Han ser mer ut som någon ur Addams Family. Men det spelar inte så stor roll. Och vad man ska alltså göra helt enkelt, det är att man samlar ihop 1 miljon i kontanter, det är viktigt. 1 miljon och sen lägger man dessutom till 20 000 kronor till. Sen går man till Kraschlanda flygplats. Här borta tar man och betalar de 20 000 en biljett kostar. Sen slår man en tärning och slår man då 1 till 3 och har betalat. Då vinner han spelet. Slår han däremot 4 och 5 så blir det dimma och då får han stå över en omgång. Och en 6, planet störtar, flyttar direkt till sjukhuset utan att passera lyftet. Sen behöver han dra ihop 20 000 nya pengar. Och det där är till för att man ska hinna stoppa honom, precis som i Den försvunna diamanten när man kan få tag i ett visum. Och därmed kunna stoppa folk från att vinna. Så är det här också ett sätt att få. Om han slår 1 till 3 så har han vunnit. Slår han 4 till 6 då har man en chans att stoppa honom. Det gäller att ta sig dit. Och ha en eldstrid. För då kan man stjäla hans pengar. Till exempel. Eller se till så att han hamnar på sjukhus eller i fängelse. Och titta här på fängelset. Det här tar så pass mycket lång tid att ta sig ut ur fängelset att det här ska man undvika på alla sätt och vis. Det här är ett roligt spel på sitt sätt. Alltså det i alla fall så har jag tyckt det har varit mycket roligt att spela nu och då. Och framförallt så där man har lite elaka spelare att spela mot som verkligen vill vara elaka, då är det här jättekul. Men det finns också lite hedersregler, jag kan nämna dem. En spelare måste säga till när hans förmögenhet överskrider 500 000 respektive 1 miljon. En spelare får aldrig gömma sina mutor. Det är så han kommer att bli borgmästare nämligen. Han måste svara ärligt på frågan hur många de är.
Och varje gång en spelare avlönar sina ligamedlemmar så måste han också avslöja hur många de är. Och sen får då inte spelarna köpa och låna egendomskort, ligamedlemmar, pengar eller mutor av varandra. Det vill säga de där sakerna, de måste man ha. Men i övrigt så går det bra att göra vad som helst. Och det enda som jag är totalt negativ med det här spelet är tärningarna igen. Det är nämligen så att tärningarna bestämmer också vem det är jag kommer att slåss mot eller hur jag kommer att vinna med mina ligamedlemmar. Och tärningarna bestämmer också hur jag går runt. Det vill säga jag kommer till exempel kanske inte in på att kapa en pansarbil därför att jag går förbi här nere hela tiden, varje gång. Och här finns det ju kanske pengar att tjäna och där och så vidare. Det stora tågrånet, just det. Överlag ett roligt spel. Jag tror det här har blivit lite nyrenässans på, så att om ni har ett så är det återigen, håll fast vid det. Jag tror att ni kan tjäna pengar på det faktiskt. Men det är ett mycket krångligt spel att lära sig. Man måste hela tiden nästan ha regellådan framme så att man vet vad som händer vid varusmuggling, post- och bankrån, guldsmed, illegalt spel, eldstrid. Ja. För det är mycket att hålla reda på. Det är ingenting man kommer ihåg nämligen. Tack för att ni har tittat. Hej då!